Hej, jag heter Karl-Van Linné och jag föddes 13 maj 1707 i Rosöld. Och jag dog 1778 i ett slaganfall. Jag var en av min tids största botaniker. En botaniker studerar växtlivet i området biologi. Min favoritblomma heter Linnea och den döptes efter mig. Det här är Linnea. Karl-Van Linné studerade blommorna väldigt noga och såg att det fanns många likheter mellan vissa blommor. Han delade in de blommorna som liknar varandra i grupper. Han studerade också blommornas befruktningsdelar som är ståndare och pistiller. Karl-Van Linnés föräldrar heter Nils och Kristin. Karl hade också 4 syskon som hette Anna Maria, Sofia, Julian och Samuel. Pappan var en härliven amatörbotanist och trädgårdsodlare. Detta smittade av sig på en unge Karl som tidigt blev intresserad av sitt liv. Karl-Van Linné lästades mycket i landet för att berätta sina blommor och delar.